God morgon allihopa. Det här klippet som vi ska lägga upp just nu är lite annorlunda än vad vi brukar lägga upp. Jag var med i Emmas stream nu i helgen. Och jävlar vad rädd jag blev. Vi spelade lite skräckspel. Så att jag har gjort en liten highlight. Alltså ni kommer se, jag får panik flera gånger. Så att ge mig en tumme upp för all panik. Och kommentera. Och så självklart får ni inte glömma. Och prenumerera. Trycka på lilla klockan så ni inte missar någon av våra klipp. You read here. You can see everything I use. Oh, jävlar! Oh, jävlar! Oh my god! Oh shit, vad jag inte fattar vad det där var! Oh wow! Oh. So... You're so... they're coming to eat. Wow, he's so easily scared. What's going on? What's so funny? Oh my god. I don't get it. Oh my god. What's going on? One tagged on. Like he's so like you get. Ooh, alltså jag trodde vi dog alltså. För jag trodde vi dog. Jag bara det värsta explosionen. Wow. Jag var nu där. Little prick. Vad fick du med det? Jag spillde ut lite sås här. Ja, vi ser. Åh! Oh my god! Kan man kolla på dem? Ah! Ah! Oh, jag drog ut sladden, jag slipper höra det här! Oh my god, vad skönt! Kan du stoppa tillbaks det? Oh my god! Ah! Ah! Kolla till andra skapet! Oh, sluta! Gå! Fucking gå! Alltså... Oh my god! Var det grejer och sånt där? Vad som händer? Han slår dig eller? Nej! Jag vill inte dö! Snälla! Nej! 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 Snälla! Nej! Oh my god, vad jag är bra! Såg alla den där! Oh shit alltså! Nej, vart? Oh!
Alltså, det här är så fucking läskigt, ni fattar inte alltså, shit.